Hejsan allihopa och välkomna till en ny video. Idag handlar det sig i Road to Draft Win, hashtag nummer 3. Road to Draft Win förkortas RTDB, vilket är ett väldigt härligt namn kan man säga. Jag vet inte vad jag snackar om. Jag lovar in en episode idag, varför inte göra en episode? Jag är riktigt taggad på att göra den här episoden. Vi går in direkt. Vi får alternativ direkt. Vi får 5 maxlinje. Vi får 3 maxlinje. Vi får 4 maxlinje. Vi får 4, 2, 4. För vi börjar riktigt vill jag bara berätta att jag kommer inte reveala i titeln om jag vinner. Och det här är sista episoden. Så det här kan väl lika gärna vara sista episoden, jag vet inte. Ja, vi får captains och vi får riktiga skitcaptains. Kaptenar i alla fall, jag har orkat ens prata engelska. Messi tar vi. Jag tänker försöka ta ena sidan, Barcelona. Och så kanske andra sidan, PSG. Där har vi. Vi kör här, hoppas på en Dani Alves. Det får vi inte, vi får Dani Alves, fast det är inte riktiga Dani Alves. Jag tar Dani Alves över Carvajal, för jag vill ha den här länken. Jag kan inte prata idag. Vi kör här direkt. Inform här i Pax, vi får Mascherano som vi kommer ta. Barcelona och Paris grejen kanske funkar, säger jag, och så händer det här. Vi tar den här länken, för jag vill ha den här. Vi får också en länk här, vi får Kuchoviak. Ja, det ser inte helt dumt ut. Jag hoppas vi får en Ligön mittback här, vi får det. Sall. Kan vi få en Ligön vänsterback, vi får Contrao. Jävla, mina ögon håller på att sprängas, vad fan händer? I alla fall. Och så får en Ligön målback här också. Det får vi inte. Vi får dock en La Liga. Jag har aldrig använt upgraded han. Jag kan inte hans namn. Och kan dessutom ha Kameni heter han. Kan vi få Ligön här? Jag har verkligen gått för att jag vill verkligen ha Ligön. Kan vi få han? Kom igen, kom igen. Vi fick ingen Zlatan. Vi fick Record Breaker Vardy. Och det är typ det bästa vi kan få ändå. Så att vi tar Vardy. Och hoppas på en Suarez här. Vi fick ingen Suarez, då får vi hoppas på att vi får dem sen då. Vi tar BBL för att den länkar med Vardy. Inte det bästa här i början, jag kan inte säga att det är det bästa jag fått. Då får man Danda utav en Ligön. Vi sätter den där. Vi får Ivanovic som har extremt bra fysikal och försvar och har en gladiator. Jag kommer inte använda han typ, så det är lika bra att vi tar en vänster. Det är lika bra att vi tar han bara. Jag kommer ändå inte använda han. Vi får en mittback från La Liga, vilket kan vara bra att ha. Om vi ska, jag tänkte ändra på det lite och skita i Ligön. Vi får Gonalons som kommer hjälpa oss jättemycket. Vi får, nej, first informer on outreach. Han kommer hjälpa oss jättemycket om vi får Lacazette. Och sen så förhoppningsvis får vi the man himself. Ben Arfa, som jag faktiskt ville ha. För vi får ju Turan. Nej, men vi tar Ben Arfa. Han är ju central office i mittfältet, så jag kan ta honom på CDM-spotten. Inte någon aning hur vi ska göra. Vi tar David Villa bara för att... Kom igen, ge oss någon... Bara... Vi får Jonas. Är han verkligen cam? Är han cam? Folk säger att han är extremt bra, men jag säkert ta Bellerin 95 pace, kolla på den. Jag tar Bellerin bara för att och vi får upgrade Neymar. Och vi får våran Ligön spelare som vi vill ha. Jag tänker ta upgrade Neymar när vi tar Di Maria. Jag vill fan ha Di Maria. Vi är lika bra att ha Di Maria. Di Maria, Di Maria. Vi gör så här. Kommer få mycket sämre kemi, men jag vill ha den här. Jag vill ha den här Ligön grejen som jag har hållit på med här ett tag. Vi får en vänsterback där som kan vara bra. Det var Cretard alert. Sengin. Jag känner att det går väldigt mycket snabbare än vanligt det här och bygga ett lag. Det är jag ganska glad över. Vi har en Benfica-spelare. Vi har inte tagit någon Benfica-spelare. Let's just take Filipe Luís. Snälla, ge mig en striker nu som jag kan använda. Snälla, ge mig en fucking striker som jag kan använda. Så det var inte det bästa jag gjort.
tänkte, jag trodde det var bättre i min mind. Men det hade kunnat vara mycket värre. Det hade ju kunnat vara så att ja, nu ska vi inte prata om det, men det går inte första matchen. Vi får snälla. Vi får två svenskar, det är ju inte dåligt, men vi får det vi vill ha. Och vi får engelska om 8 km uppe. Let's get into this match. This first match, för jag tror inte vi kommer komma längre än this first match. Let's go. Nej, men en riktig, en lite bråttom grej. Kan du bara... Okej. Okay. Gör du fort, vet du vad jag gör så? Fort? Ja, jag är jättebra svensk på dig. Nej, men bara häll vatten på dem och sen bara... Håll någonting om det. Jag har inte ett fyra händer. Jag har inte fyra händer. Fan vad jobbig jag är. Jalla bror. Så den här grejen. Blodigt berg. Togs på E6an. Hade ringt från fängelse. Va? Det var en nyhetsgrej. Det är tacka mig den. Hitta den. Ja, jag kan inte. Så vi mötte det här laget, jag behövde akut tvätta mina glasögon för jag spillde kola när jag drack på dem. Ja, så nu ska vi bara vinna den här matchen. Var det? Kom igen! My man Messi, kolla här, den här kommer gå in, den kommer gå in, jag lovar! Nej, skjut! 1-0 till oss! Wrecked bro! Let's, Gonalons tror jag det är, kärlek till Gonalons. Vi har 1-0 i den... någonting minut, Messi fick en jävla fin frispark. Vardy, utan Vardy avslut blir det inget party avslut. Nej, det har kopplats från. Hallå, bortse ifrån att jag är en jävla sjuk. De inte kan plocka upp sladdar. Nej. Snälla, vad fan, blir det straff nu eller vadå? Om det inte är straff nu så är jag glad. Allting förutom en jävla straff nu blir jag glad. Nej, jag tror det är min frispark. Oh, jag orkar fucking inte. Oh, jag har redan spotta. Shit. Ja, min... först blir den urkopplad så blir jag fett okoncentrerad. Min kontroll blir urkopplad. Så blir jag fett okoncentrerad, så gör han mål sen efter när jag är dum i huvudet. Nu ska vi fan göra lite byte, jag hatar Defoe ju. Jag kom på att jag hatar Defoe. Vi tar ut Defoe för... fan ska vi ta in? David Villa tar vi in. Så tar vi den här killen till Ben Arfa. Så jag väntar, nu fan, nu vinner vi den här skiten. Nej! Oh my god. Nej. Jag vann ju precis. Vad fan hände? Vad var det? Danny Alves som målet då? Man bara springer igenom hela laget. Credit Jan. Men jag är extremt dålig på försvara. Det där var riktigt dåligt gjort av mig i försvaret. Bale. Men det där var ju på boll om något. Så får jag ett rött kort. Oh my god. Jag kommer förlora det här. Oh, vad fan. Ja. Om jag inte räddar den här ser jag ute. Det här är pinsamt dåligt. Ja. Då har man släppt in 3 mål på en halvlek. Åh, kom igen. Dobbelvia. Åh, så onödigt. Lägg in den, vi har 2-3, 3-2. Vem fan bryr sig? I alla fall så har vi 3-2, 2-3 nu. Och ja. Då blir jag typ den bästa spelaren på planen just nu, han är asbra. Den här killen alltså ska... Så ska döda dig. Bort. Bra. Härligt. Bra. Vi är väldigt bra frisparkslag, vi vet hur bra Messi skjuter de här frisparkarna. Och vi gör så här. Boom. Åh, vad nära. Snälla, kom först. Kameni! Matchen slutade, Kameni! Kom igen, täck! Åh, oh, vad roligt det här! Bort. Så ska det se ut.
bollen till Ben Arfa, sen David Villa, Villa sjö. Vad var... Okej, okay, vi pratar inte finska längre, jag fattar, men bättre ska det avslutet vara. David Villa. Vi svettar! Oh my god, det går in! Nej! Jag har så jävla roligt att ni gick in! Oh, nej, vad gör du? Vad gör du? Spring! Jag har fan varit bättre den här jäveln idag. Eller den här gången, eller den här matchen. Bort! Kameni, fucking matchens lirare. Fuck it, han har släppt in 3 mål. Men Kameni har fan varit bäst. På riktigt alltså. Har redan gjort ett mål den här matchen? Frispark! Yes, vi har frispark! Men Messi är nu precis straffområdet. Snälla, ställ in på linjen. Snälla. Snälla, gå ur linjen. Då måste vi göra så här, helvete. Nej, vi gör fan så här. Vi lägger in den här. Kom igen, snälla. Nej! Gå loss! Nej! Bro. Snälla. För min skulle jag inte må här. Ben Arfa, med bollen, bra! Bort från mig, nu går vi går upp och gör mål, Kameni, matchens lirare. Nej, ta bollen nu, Kameni, vilken jävla mål, vad Kameni är! Kameni, ta bollen! Bra Kameni, allt har Kameni. Ja, okej, där blåser han av. Jag ska faktiskt inte få så jävla arg för att matchen slutade som den gjorde. Klart han var värd att vinna första halvlek, men jag spelade jättebra den här matchen också. Jag är tyvärr måste jag avsluta episoden här. Trist, Messi med vilken fin frispark. Jag gillar målskyttarna i den här matchen. Kolla, Kameni var så slidare, vad var det jag sa? Kameni var så slidare. Ja, målskyttarna var jättekonstiga den här matchen också. Tack för att ni kollade på den här videon. Vi ska öppna våra packs också. Ja, men det är nice när det är sånt här händer. Man är glad över att man är nöjd över sin prestation även om man förlorar. Tack för att ni kollade på den här videon verkligen. Tack för all support på den här serien. Kan vi nå 300 likes som sagt, så kommer det en ny episod inom snart framtid. Det är bara att ni visar er support genom att likea. Jag är jätteglad över det. All support är fantastisk. Det var de här extremt grymma packen. Som sagt, tack för att ni kollat. Så syns vi i nästa video. Hejdå.